Oj, vad bra det här blir, hörru. Här är ett ställe där barnen får cykla sin egen smoothie. De väljer ingredienser vad de vill ha och sen sätter man sig på en rosa cykel här och så cyklar man och då blir det smoothie. Jag vill ha banan. Banan. Jag behöver lite lunch. Ser du om den är klar? Ja. Men då får du stanna och cykla, för du vet, jag blir alldeles rosa om vi öppnar här när du cyklar. Och vilken färg! Och nu gjorde vi lite extra så mamma kan få en slurk också. Men berätta inte för någon att mamma också får en slurk nu. Super!